Tack och hörni, jag är tillbaka på YouTube. Faktiskt en GTA 5 video offline. Det är ju kul att ja, vi kör ju GTA. Och jag, som ni ser, så kör jag med Michael. Och jag är inne i mitt hus nu. Där är min sons rum. Och vad sa det? Take hit från. Vi kan alltid testa. Jag kan bara. Jag undrar om det var så smart. Nej, det var inte smart. I really should smoke more of that stuff. Makes me realize what a great guy I could be. If only I didn't lie, cheat so much. If only I wasn't such an asshole to everyone. Oh, my poor fucking head. Oh. Jag vet inte, jag mår så bra. Mix four ingredients and give it 20 dip. I'm Rufus Bellows. I just signed Jack as a client. Okej, då har vi testat TV:n då. Vi går ut och gör lite som en cool person gör. Vad du gör. Ja, vi börjar. Okej. Vi ska ha en bil här. Ja. Så, vilken bil ska Did vi ta? If I run out of gas, I'll just leave it on the road. Okej. Okay. Jag tar den här. Vem är den här? Jag undrar. Vart? Kan vi köra på den? No! Jo, det kommer. Jag mördade henne. Nej, gjorde jag inte. Nu kör vi en ja, bra start på början. Ah! Snuten för det där lilla. Du skojar. Oj! Oj, förlåt mig. Vi... Jag har gått för vad tycker vi ska göra. Vi kan ju åka till... Los Angeles International Airport. Och kolla om man kan göra någonting coolt där. Vi kör va. Ja. Då är det här alltså min första GTA-video på min kanal, faktiskt. Så det vore ju kul. Snabb, jag ska bara slanka förbi här och köpa någonting. Det går ju snabbt. Okej, okay, vi springer in. I first person. Hej. You're a wanted individual. I can't serve you. Så du varnar jag dig. Hey, you want me? Kill me. Okej. Okay. We take a little money. 32 spänn. Hälften har fått in idag. Oh, vänta, jag törstig. Jag ska köpa lite Pepsi. Eller soda. Eller vad det heter. Jag är törstig. Jag är ganska törstig. Jag är törstig. That hit the spot. Okej, det var gott med en Pepsi. Officers report a criminal is missing. Nej. In South Middle. Ah. Oj. Vi stannade 5%. Nu ska vi bara eller vi tar dit i alla fall. Glöm det alltså. Nu kör vi. Ah, sudan. Förlåt mig. Jag är
Jag hade bråttom. Kör! Vänta, det finns ju helikopter här. Gangsta, gangsta. Men vad är det? Jaha, här var ingen. Jag står inte mitt i vägen. Jag känner inte personen. Vart är inga? Han lyfter ju precis. Vart har pip? Ja då. Tänk på mig. Vad ska jag göra nu då? Ah! Jag sköt däcket. Ja, det gjorde de. Vad ska jag göra? Vad ska jag ta vägen? Vad ska du ta vägen då? Ah, nej! Oj då. Det där var inte bra. Jag borde gå upp. Segelbåten här, vet du. Kom han bort från dumma polisen. Kör! Kör! Yes! Segelbåt! Det är faktiskt första gången jag åker segelbåt på Sverige, så det borde inte. Åh, kunde den åka snabbare? Kör! Men kan du... Men gud, måste den vara så sen? Ja, den måste vara så sen. Kan man köra först eller? Ja. Det räcker, det är så. Lyckligtvis går det snabbare framåt. Ja, det gör det. Åh nej, krasch inte in. Nu kör vi ingen mer full fart. Till och med okej då. Smartphone. Hi, this is Atomic Blimp. Can I help you? I need a blimp as soon as you can. I'll send one out to you right away. Ah, that would be perfect. Thanks. Thank you for your business. Call us anytime. Jo, så. Okej. Där uppe skojar du. Nå, drick. Nu ska jag åka hela vägen upp dit. Dumma, dumma rör. Ah! Skills. Jag känner, det var inte så illa va? Eller? Okej. Nu kör vi. Hopp, upp här. Vi behöver en bil. Det där är en bra bil. Eller är det en lagom bra bil? Det duger. Och sen waypoint. Luftskepp som ni ser. Blimp. Det heter Blimp. Blimp står för bröd. Och bröd står för smör. Och smör står för mjölk. Och mjölk står för ko. Och ko står för... Och jag vet faktiskt inte vad ko står för. Hur som helst, vi kör! I have some blimp att köra. Ah! Ja, kom igen. Nej! Oh! Oh! Titta på dig. Jag kommer igen, igen. Vad har jag gjort nu då? På en folk. Ja. Orättvis! Oj, jag blod. Jag undrar var den kom från. Ja, jag ses. Va? Jag kan inte stanna. Oh, too close. Oh, ja. Too close. Så jag har redan fått blod. Också. Jag är glad att det inte blev värre skador. Alltså, på mig alltså.
Men åh! Men varför ska alla stå i vägen när man ska köra? Är de dumma huvuden där? Och så fick jag snuta efter mig för det där. Jag är på väg att bli av med dem. Dumma taxor. Okej, men vi är nästan framme som ni väl ser. Nästan där. Almost there. We are here! Och där har vi nej! Upp, bort upp! Yeah, that's how we do. Och nu hoppar vi ut också. Varför är jag våt för? Just det, kanske bara för att jag var i vattnet för några sekunder, för några minuter sedan. In i blimpen! Starta! Starta då! Yeah. Ooh, nice. Nu snackar vi va? Swimming pool. Så, vad ska vi göra här uppe då? Jag tror inte att jag har någon fallskärm. Vi flyger i en bling. Se en swimmingpool eller någon där. En av dem så ska jag fan mig landa i. Oavsett konsekvenserna. Men tror ni, hopp, 50 spänn på att jag klarar. Eller jag vet inte. Vi kör helt enkelt. Hopp! Men jag har inga fallskärm! Men vad är startposition? Jag kan inte vara i startposition! Vad ska jag göra? Säg att jag landar! Säg att jag landar! Swimming pool! Snälla! Snälla! Det där gick inte som jag hade väntat mig. Used to call me on my cell phone. Stopp! Det är så sur. Jag vill bara. Wow. Gud Ferrari. Eller om nu är en Ferrari. Men gud. Banana car. Doopy doo banana car. What is this bullshit? Ja, det undrar jag. Doopy doo banan buss. Eller car. Buss, bil. Bananbil heter det. Oh! Aj! Bullshit! Han är! I'm sorry about that. Jag är också ledsen. Ja, hörni. Det där var helt enkelt allt för idag. Jag tänker så att lägga upp videos lite tills av varje dag. Och det är ju nice. Men innan vi avslutar så ska jag bara köra en sak. Om jag hinner det. Fråga dig om tiden hinner. Jag vet inte hur lång tid jag är kvar. Förlåt. Jag satt inte i flera händer. Jag ska bara... Okej, vi springer. Det är bra att löpa, hörni. Hoppas vi hinner. Tiden är knappt. 15 minuter. 15 sekunder. Säg att jag hinner. Men tack för att du kollade på videon. Och glöm inte att likea om ni gillar videon. Och prenumerera gärna också på min kanal. Och hejdå!